Alltså, den här dagen började nog inte riktigt som jag hade tänkt mig, utan nu sitter jag på en träbänk här vid Uppsalaån, alldeles själv. Jag hade nämligen tänkt att jag skulle åka till Stockholm idag och gå på en bio som handlar om de globala målen. Men jag hade missuppfattat det där lite. Jag trodde att den här bion handlade om alla globala mål, men den handlade bara om ett mål, det sista målet. Och så glömde jag min mobil hemma och så bara kände jag att jag blev på lite dåligt humör och bara... Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte göra det här idag. Och så blir det ju vissa dagar, det får bara vara så helt enkelt. Men jag tänker i alla fall genomföra den här videon som jag har tänkt. 10 saker ni inte visste om mig. Jag har inte kört några sådana här videor på min kanal tidigare. Jag tänker att det kan väl vara kul att testa. Så att här när jag sitter ensam på träbänken vid Fyrisån så kan jag ju ge er den första faktan. Vilken var det nu då? Jo, det är någonting som jag tycker är lite pinsamt faktiskt. Eller bara dumt. Så länge jag kan minnas så har jag varit rädd för IT. Ja, det är sant. Jag såg bara den där filmen när jag var alldeles, alldeles för liten och tyckte att den här IT-figuren var så fruktansvärt läskig. Och när jag går i skogen, om det är mörkt, ensam, alltså då är jag fortfarande rädd. Ja, så att istället för att gå på bio så går jag och sätter mig på ett café borta. För jag har jättemycket att göra och planera inför nästa år. Så att det gör ingenting. Men i alla fall, det kändes bara lite dumt. Glömma mobilen liksom. Men jag tänkte att jag skulle leverera fakta nummer 2 medan vi promenerar. Och det är att jag mellan 2012 och 2015, gud det är många år sedan nu, studerade retorik på Södertörns högskola. Så att jag har en kandidatexamen i retorik. Och jag skulle vilja börja använda den mer. Jag känner att jag har typ lagt den lite på hyllan av många anledningar som vi kan prata mer om i en annan video. Men ja, så jag har en kandidatexamen i retorik. Vad mysigt! Det snöar. Det blev lite julstämning tycker jag. Det var ganska långt till det här kaféet, så jag tänker att jag kan leverera en tredje fakta innan vi kommer fram. Och det är att på den här handen här så har jag som en liten hjärttatuering. Vet inte om ni kan se den, jag tror det. Och den där historien alltså. Det var en kille som gjorde den där tatueringen på en efterfest kan man väl säga. Han gjorde den för hand med en nål som han doppade i bläck. Och sen så tvättade han såret med whisky. Jag tror att det var efter en Pride-parad. Ja, jag kan verkligen rekommendera. De här gamla kvarteren i Uppsala med de här fina trähusen är så himla... Men det är så fint just här. Om jag skulle kunna tänka mig bo här, kanske i det här huset. Kolla vilka fina fönster liksom. Ah. Eller jag vet inte, kanske inte var så fina. Nu står jag i en gränd här precis bredvid kaféet som jag skulle gått in på därför att det var stängt. Nu börjar jag känna så här att den här dagen inte vill mig väl. Och ja, men jag går väl till ett annat kafé helt enkelt. Nu ska vi inte tappa modet här inte, för det gör ju ingen nytta. Utan nu går vi vidare. Ja, nu går vi vidare. Jag ser verkligen så trött ut idag. Alltså vissa dagar ser man bara så himla sliten ut. Och idag är en sån dag. Jag är inne på fikets toalett och tänkte leverera den, är det fjärde faktan? Jag tror det. Ibland så ser jag i kommentarsfältet att ni funderar på så här, vad jag har gjort tidigare, vad jag har jobbat med. Och efter att jag gick den här retorikutbildningen så jobbade jag som redaktör på ett företag som gav ut tidningar inom energi och bygg och infrastruktur. Så att jag jobbade som redaktör under 1,5 års tid och skulle definitivt kunna tänka mig att göra det igen. Jag funderar på, ibland ser jag att olika redaktioner söker redaktörer
på halvtid. Det skulle jag kunna tänka mig. Mm. Det är verkligen så fint precis här i Uppsala tycker jag, vid den här bron. Det är alltid en massa små änder där nere också. Hallå! Men nu, fakta nummer, är det 5? Alltså jag är så dålig på den här videon, alltså jag tror att det är nummer 5. Kanske videons mest onödiga fakta, men om jag fick välja en enda sak som jag liksom fick slippa för resten av livet, så är det faktiskt att borsta tänderna. Alltså, det är inte så att jag vill gå med oborstade tänder hela livet. Jag bara tycker att det är så tråkigt. Varje morgon och varje kväll så måste jag stå där och bara... Alltså, det... Nej. Det... Hade jag fått slippa en enda grej, ja, då är det verkligen det. Jag är på väg till Lovisa nu. Jag ska sitta där och jobba lite tillsammans med henne. Och också hämta lite saker som jag har glömt där. Jag glömmer alltid saker när jag sover över hos folk. Men... Jag minns ju inte att jag har glömt dem, så att ett år senare kan jag bara komma på, undrar var den där tröjan tog vägen. Nu är jag framme hos Lovisa. Ska vi gå in här bara? Vad var koden nu igen? Jag glömmer alltid bort den här koden. Nej, nu kommer jag på. Jo! Okej, nu sitter jag i Lovisas trappuppgång och det är en lastbil utanför. Överallt det jag ska spela in idag så är det lastbilar. Okej, fakta nummer 6 i alla fall är att jag har så mycket problem med konsistenser. Om avokadon har blivit bara så här lite övermogen, den här ljumna, krämiga avokadon, nej det går inte. Eller om man till exempel köper en macka ute som då ligger i en plastpåse och så har den blivit lite soggig och lite blöt. Det där kan få mig att kräkas. Jag kan inte äta det. Nej, det går inte. Hej! Hey. Kolla vad jag har till dig. Kottis. Ska jag vara kattvakt till dig? Lovisa gick precis ner för att hämta sin tvätt, så jag tänkte passa på att ge er fact number 7. Vilket är att när jag var liten, alltså när jag gick i 5:an, 6:an, kanske till och med 7:an, men åtminstone i 5:an och 6:an, då var jag helt besatt av Lejonkungen. Jag har till och med en, eller till och med, det kanske var många som hade det, men jag har en sån här sweatshirt med Lejonkungen på, med Mufasa och Simba, och jag kan på allvar fortfarande alla Lejonkungens sånger. Jag ser vad som händer, va? Fast inte de förstår, åh. Blir de kära krymper faktiskt nu, vår trio ner till 2. Oh. Fakta nummer 8 kan ni få i den här spegeln. Lovisa har så många bra speglar här inne. Och rådjur och grejer. Men i alla fall, fact number 8. Jag vill se mig själv. Så. Ni vet Johanna Nilsson. Hon som föreläser om slow fashion. Och som har ett eget smyckesmärke. Undrar vad det heter. Det kanske heter Johanna Nilsson. I alla fall, för flera år sedan när jag hade min hund Stella. Det måste ha varit säkert 4 år sedan. Då var jag också tillsammans med mitt ex och vi, jag och han och hunden var och gick nere vid Norstull på någon marknad där. Och då dök Johanna upp, jag tror att det var hon, för att hon tog foton och intervjuade folk inför att hon skulle släppa sin bok som heter Slow Fashion. Så att jag och exet och Stella, vi är med i den här boken Slow Fashion, och den dagen så hade jag på mig en massa lånade kläder och ärvda skor och sådär. Så att ibland, emellanåt, så skickar ni bilder till mig när ni hittar mig i den här boken. Där är du! Då hade jag långt rött hår. Ja, kul info! Hej då! Vi ses snart! Igen! Det är måndag idag. I will. Ja, nu är jag på väg till bussen, ska åka hem. Men jag tänkte ge er fakta nummer 9. Och det är att... Oj, nu kommer en bil också. Ska man bli överkörd? Eller? Nej.
Jag blev vegetarian 2015 i samma veva som jag skulle åka till Peru. Och det var mig en utmaning. Jag tänkte så här, åh herre mia, det finns ju hur mycket god mat som helst i Peru. Så mycket fina råvaror, massa grönsaker odlas i där, potatis och mango och avokado och allt möjligt. Det var så svårt. Därför att de hade kött och fisk i allt. Jag fick svälta i 3 veckors tid. Så att det var inte, ja, det var svårt alltså. Eller så åt jag på fel restauranger, jag vet inte, men ja, 2015 så blev jag vegetarian. Rackarns, vad mörkt det blivit. Det är kolsvart ute. Jag tänker att det passar ganska bra att jag levererar den sista faktan till er. Fact number 10. Sen ska jag faktiskt redigera den här videon. Jag spelar in nu idag, måndag. Klockan är väl 4 och ni ska ju få se den här vid 6-tiden i tanken. Så, fakta nummer 10. Det var väl för ungefär 4 år sedan. Kan det vara det? 15, 16, 17. Kanske 3 år sedan till och med. Som jag började intressera mig mer för hållbarhetsfrågor. Innan dess så visste jag faktiskt särskilt, eller särskilt vad säger jag, druck för mycket kaffe, inte särskilt mycket alls om de här frågorna. Så att under de här åren så har jag läst och läst. Alltså min arm, jag är så svag, jag måste börja träna. Det är jättemörkt ute, så att jag avslutar vloggen, nej men vloggen, alltså jag måste hem och äta. Jag avslutar den här lilla videon nu. Hoppas att ni tyckte att det här var kul. Säg till så gör jag en till. Vi ses snart. Tjoho!